undan från Petrell upp mot Mastomäki och så Rajala som vi pratar mycket om. Här kommer Tony Rajala och själv pucken och han behöver få göra mål. Och vad händer med returen då? Det är avblåst, det är avblåst. Rajala letar efter den försvunna målformen och där var det så nära att han gav Luleå ledningen. Jakob Larsson, Jonsson. Ja, han hittar lösningen för Sundström som fick stå i mitt i skottsektorn och så blir det aggressioner efteråt. Ifrån Jaros och kompani när de ska försvara den egna buren. Men Sundström, jag pratade om hans skottvillighet. Här har han två avslut på kort tid. Vattenberg ner mot Sundström. Vad händer framför mål? Andreas Jonsson. Och så kan man komma in för det här läget då för Figren. Och det är 1-0 för Frölunda. Robin Figren. Kan det komma mer från Frölunda när Patrik Karlsson dirkar fram den via Lash. Ja, han går in och åker på en rejäl smäll här av Mellart. Precis som du sa, Petter. Mm. Och då blir det numerärt överläge för Frölunda. Och Luleåboxen är ändå väl samlad, men där luckras den upp till Lash som spelar tillbaka till Jonsson. Lassinantti är mer bra. Strålande räddning. Harjo, ja, det är bra spelat till Mellart. Vilken passning av Harjo. Ja, Johan Harjo har ju börjat den här perioden. Alltså, varit helt enastående några gånger. Rosselli Olsen då från Frölunda. Och så kan det här läget uppstå för Niklas Lasu. Som fick vandra in nästan på Robin Figren-vis. Ja, vi ser det lite grann från första turen också. Jag menar, de vassaste chanserna, de står Frölunda för. Så spelade så tjusigt i McFlicken nyss här med en ny fin backhandpassning. Och så studsar den via skridskon. Vilka passningar av Wallmark. Sigalet. Selarik. Det blir Frölunda sätter bra press här i boxen. Ska han skjuta till och med Rosselli Olsen. Han går runt här Rosselli Olsen i nummer ett underläge. Och det är så nära 2-0 Frölunda. Ja, Joel Lassinantti strålande i den här förflyttningen såklart. Det var McFlicken här som inte hade ett lyckat powerplaybyte. Jonsson in mot Sundström med öppet mål och Lassinantti ligger ner. Och han lyckas bemästra det där också. Men där var han illa ute ändå. Ja. Jonsson sätter den här då och så sitter den. Ifrån vem? Om inte Johan Sundström. Som vi pratade om, Johan Sundström 2-0 Frölunda i nummer 1 överläge. Ja, Lasse Johansson kliver av. Jag tror inte det handlar om någon form av skada eller någonting, utan han slog klubban i sargen, sen skrattade han lite åt Gustafsson. Så jag är osäker på någon skada, även om han verkar linka av här nu. Oroväckande. Med några få sekunder kvar utav Harpersbred. Mitt 2-mot-1 situation. Nu ska Janne Sandström byta, så blir det helrörigt. Och så håller det på att bli ett avgörande för Frölunda. Sista halva matchen här, så det är riktigt uselt faktiskt av Luleå. Och Rosselli Olsen med det sista målet. 3-0, Mats Rosselli Olsen. Grattis Johan, varför vann ni? Jag tycker det är en kriginsats idag. Vi är mer effektiva och skapar mer målchanser. Och, bra boxplay, så att vi dödar deras energi tycker jag. Vi lyfter dig som duktigt bra. Vad tycker du själv om din insats? Ja, jag är nöjd idag. Jag tycker vi har kommit upp en nivå till jämfört med de två tidigare semifinalerna där det ligger och väger lite idag för utdelning, så att det är klart det är bra självtur också.